Välkommen till Burkarcupens final och oval i Lycksele. Mattias, har du rekognoserat tavlan? Du med? Nej, det är det. Idag aldrig få någon mat och sådär, så vi satsar på en timmes paus om allting har gått bra, det vill säga om ni har skönt. Jag hoppas att vi ska sköta. Två varv igår.